Ja, då var vi vid köttborden här nere i Bråvallen och ska köra barbecue. Och de har tagit hit Big Bad Wolf Barbecue Team härifrån Avesta som ska vara här och fuska lite grann. Med spareribs och oxbringa har vi kastat oss över här nu. Så nu jävlar blir det barbecue fullt ut här. Värmeriet står laddat. Barbecuesåserna står laddade. Och så ska vi ta en liten blänkare här i smoken. Får vi se vad vi har att bjuda på idag. Så här ser det ut i verkligheten på Big Bad Wolf Barbecue Team. Vi har spare ribs, oxbringa och så blir det biff i barbecue smoken här också. Välkomna! Nu kör vi så det ryker. Big Bad Wolf Barbecue Team rules. Välkomna igen.